Tjena! Hallå! Hej! Hej. Hur är läget? Jättebra tack, jättebra. Varför söker du till Idol? Jag vill bli nästa Idol. Bli en artist helt enkelt. Mm. Och var ska du sjunga? Bruno Mars. Lite just lika. The way you are, tänkte jag. Men varsågod. Tack så mycket. When I see your face, it's not a thing that I would change. 'Cause you're amazing, just the way you are. Ja, Christoffer, gick det där? Det gick ingen vidare faktiskt. Nej, okej. Okay. Vad sa de där inne då? Nej, men de ville väl se att man hade sångrösten framförallt och hela den biten. Tyvärr så saknar du sångrösten. Okej. Okay. Det var en av de sämsta auditions jag har hört. Okej. Okay. Okay. Och med det tackar vi för oss. Tack själv. Ha det fint. Vill du hälsa Laila någonting? På. Söker nästa. Han kommer tillbaka, Christoffer. Jajamän. Han ger sig inte. Nej, för tusan. Nej, Christoffer verkar inte deppa ihop.